Vi har precis ätit. Vi dricker. Vi beställde inte 6 personer. Nej, det gjorde vi inte. Vi beställde varsin ganska mättande pizza. Vi åt lite slags bröd och Sofie åt något slags kyckling. Chicken sticks. 20 stycken typ. Där. Oj, vingligt. Jag kan inte stå. Ja, det händer inte så mycket mer. Vi har legat på stranden i 4 timmar idag. Ja. Mm. Vi är lite yra. Lite. Men det var skönt. Ja. Jag har nästan fått lite färg. Jag har fått färg. Fan. Ja, Sofie har alltid. Men den har inte gått bort kanske. Den har verkligen gått bort för världens linjer här. Oj, jag kan inte riktigt stå still. Nej, vi står någonstans högt uppe. Vi kan byta ut. Eller ja, vi kanske kan byta ut. Bilar. Ja. Det är väl typ det. Nej, det är inte det.